paulelvaje@kimura.se. Vi står här med Lina Eklund. 1-0, din debut. Yes. Underbart. Underbart. Jag såg att hon gick ganska hårt i både första och andra ronden precis i början. Vad var känslan när du fick den attacken liksom? Ja, nej, jag blev nog lite förvånad, eller det är inte förvånad, jag hade nog inte förväntat mig så jättemycket, men det jag visste är ju att hon har en judobakgrund och nu kändes det som att hon ville stå eller ville boxas i början i alla fall, så men det kändes som att jag hade kontroll liksom, så ja. Du avslutade på rear naked. Var det en plan, var det följande gameplan eller vad var gameplanen? Nej, jag hade ingen riktig gameplan, men det var väl ungefär som jag hade velat att det skulle gå. Lite stående, lite sparkar och ta ner henne och ja, avsluta på något sätt liksom. Betyder det här att för detta fitness-tjejer är livsfarliga eller fitness eller tjejer i allmänhet? Tjejer i allmänhet. Hur har övergången från, vad fick dig att gå från fitness till MMA? För det är väldigt stor skillnad på de två grejerna. Ja, ja, absolut, det är det. Och det är nog skillnaden som gjorde att jag, alltså jag saknade, i fitness så saknade jag ett tävlingsmoment liksom. Jag kommer från en gymnastikbakgrund där det ju, precis som här, är otroligt mycket prestation liksom. Så jag körde fitness några år och jag är väl glad över det liksom, men jag ville göra något mer liksom. Lite mer action. Så det handlar inte bara om att slå tjejen, utan du vill verkligen slå tjejen? Ja, precis. Och strypa. Nej. Jättebra, vi önskar bara grattis. Hoppas vi får se dig snart igen. Det hoppas jag med. Bra. Tack så mycket. paulelvaje@kimura.se. Tack så mycket. paulelvaje@kimura.se. Vi står här med Sirvan Kakai, vinnare på guillotine. Hur känns det? Jag är nöjd att jag vann, men jag är inte nöjd med hur det kändes innan matchen, för att jag tänker alltid på hur det känns innan matchen, för att det här är bara ett steg på, liksom, på vägen, så att jag vill att det ska alltid kännas bra, jag ska bli mer professionell och göra mer rätt. Min bantning gick åt helvete, det var mycket saker som jag gjorde dåligt, så förberedde dåligt, men annars att jag vann, det är jag självklart är nöjd. Om du ser det som att allting var dåligt innan och du vann nu, då vad är känslan då att du har sjukt mycket mer att ge? Och... Såklart jag har mer att ge. Jag kan vara snabbare, jag kan vara mer fokuserad. Jag var inte riktigt fokuserad och det är att jag för avslappnade. Jag vill kunna vara i det här fokuset så att när det är verkligen hård sparring, då är jag helt fokuserad. Jag ser inget annat förutom i motståndare. Nu hörde jag vad någon i publiken sa liksom. Det är ofokus. Fast jag avslappnade så är det fortfarande inte fokuserat liksom. Du fick in både snygga slämmar och bra kombinationer. Är det någonting du har jobbat mycket på, de här kombinationerna? Jag har jobbat mycket på min thai-boxning, att jag kör en, två ganska lösa slag och sen en hård low kick. Men det var han bra på, så jag hade några kombinationer som jag brukar träna på boxning. Men jag har fortfarande så mycket lär i stående och jag måste få ihop och det går ihop med mina slag och mina sparkar. Så att, det har inte kommit riktigt dit än, men kanske nästa match. Ja, det är lika bra att vi tar en profil på dig så att vi ser om du vrider hitåt mot mig. Vad har hänt med näsan? Jag bröt den. Jag fick en riktigt hård spark så att jag fick ett jack i näsan. Sen bröt den näsan för innan min förra match i februari. Och jag körde på. Sen tänkte jag att jag ska lägga av liksom och försöka fixa näsan. Men sen kom Superior upp och jag ville tacka nej till det. Åkte till America Top Team, fick lite slag där. Blev bara värre. Så nu händer det här. Men nu har jag sagt till mig själv att nu ska jag fixa näsan. För jag måste verkligen göra det. För att varje gång jag kör hårt sparring så åker benet upp igen. Och likadant här nu. Och nu bara, och det gör ont i hela ansiktet. Så ikväll blir det mycket smärtstillande och en avkopplad näsa. Ja, vi får se vad som på efterfesten med den här. Jag vill inte skrämma folk. Men kanske lite alkohol som bedövar det. Och apropå det, för att avsluta, vi kommer ju se dig nästa vecka som veckans fighter. Ja, jag vet inte om han kameraman har gjort bra jobb, men jag ser fram emot det faktiskt. Det gör vi också. Grattis och tack. Tack.
Paul Nelvaje, Kimura.se. Vi står här med Mohsen Bahari som precis vann över Farzad Farsini. Hur är känslan? Farsiani heter han. Det känns väldigt bra. Jag är glad jag vann. Det var en tuff motståndare jag mötte. Han har utvecklat sig väldigt mycket sedan sista kamp jag såg han. Och han överraskade mig. Tuff jävel. Det bröts ju. Ni gick ju rondvilan, men sen så bröts det. Vad berodde det på? Som jag förstod så var det att näsan hans var lite skev. Eller ett eller annat sånt, jag vet inte. För det var en riktigt hård kamp, det var verkligen fram och tillbaka. Ja. Hur var din gameplan och vad hade du för förväntningar på Farzad? Gameplanen var egentligen att hålla lite avstånd. För jag ville inte gå in och börja kriga med han. Men det gick inte som planen och det är akkurat det som skedde. Så den gången så var det jag som kom bäst ut av det. Men jag måste jobba en del med disciplinen min. Vad är nästa steg nu? Jag vet inte ändå, vi tar en ting av gången. Så. Vi får se. Det blir fler matcher, men vi får se snart. Representera Team Hellboy och Festalos i Stockholm, eller? Jag vet inte om jag representerar dem akkurat då, men jag ska kanske slå ut håret i Stockholm. Grymt. Stort grattis återigen. Tack så mycket.